الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على أشرف خلق الله سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وعلى صحابته وعلى كل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللور بريس أكتاكسام هير تلكم الله سبحانه وتعالى بسكرهم بيرونهم فلوتر سي أكبيرونهم أم يلب يوفيتنا وتلتفيس نوغن قدوم ذا دير كانتم الله سبحانه وتعالى ويوفيتنا وتبفيت محمد صلى الله عليه وسلم إهان شينا وكهان سندي بود من الدير بارسيسكم الله سبحانه وتعالى هو أبن بارتهم بيس أم يسكا بوبر يدي بسيسهم دن أرابيسكا ورخونن وكت كم سبونتانت Vi har tackat Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ger oss ett exempel, liknelse, några ord. Om vi verkligen kopplar av och tar bort allt från vårt huvud och börjar tänka på Allah subhanahu wa ta'alas ord. Och vad är det Allah subhanahu wa ta'ala säger? Om du har kört bil genom Sverige någon gång på motorvägen och har sett så långa och stora skog som är fyllda med träd, som är fyllda med träd, så långt som dina ögon kan se bort i horisonten, så är det bara träd. Och vad är det vi snackar om? Vi snackar om ett område som är, låt oss säga, 1000 mil kvadratmil. Vi bara snackar, gissa på. 1000 mil kvadratmil av träd. Men föreställ dig hur många träd finns inte det i hela jordklotet, på hela världen. Och havet, hur stor är den? Och Allah subhanahu wa ta'ala ger oss en liknelse. Allah subhanahu wa ta'ala vill öppna vårt sinne. Han vill att vi ska tänka på rätt sätt. Han vill att vi ska vända oss till honom. Reflektera. Alladhina yatafakkaruna fi khalqi as-samawati wal-ard. Rabbana ma khalaqta hadha batila. De som verkligen funderar i skapelsen av himlarna och jorden och säger: "O Allah, du har inte skapat detta för förgäves, för ingenting. Subhanak, ärad vara dig." Allah subhanahu wa ta'ala säger i Koranen om vartenda träd som finns på hela jordklotet, vartenda träd skulle omvandlas till en penna. Och vad behöver man till en penna? Bläck. Man behöver bläck för att kunna skriva. Om ni kommer ihåg den här gamla pennan, man hade en liten bläcklåda eller bläckförpackning framför sig på bordet. Man doppade det här lilla pinnet och så skrev man. Kanske i hela sitt liv så ägde man, låt oss säga, några centiliter eller milliliter bläck. Och då skrev man hur mycket som helst med det här bläcket, subhanallah. Så föreställ dig att all hav på hela jordklotet skulle omvandlas till bläck. Och alla träd på hela jordklotet skulle omvandlas till pennor. Och de skulle skriva ner Allahs ord. Det här är inte mina ord, det här är en koranvers. Om det hade varit vartenda träd på jorden till en omvandlas till penna och all hav skulle omvandlas till bläck och vi skulle utöka havet gånger 7 så blir 8 stycken mängder av hav, då skulle inte det vara tillräckligt för att skriva Allahs ord. Allahu Akbar. Kanske någon säger: "Åh, det är första gången jag hör detta. Vad är det för liknelse?" Allah subhanahu wa ta'ala säger att hans ord är oändliga. Men han har försökt ge oss det som vi klarar av. Ge oss det som vi kan bära på våra axlar och ta det som ett ansvar. Ge oss någonting som vi kan verkligen implementera. Ge oss någonting som vi kan sätta i praktiken. För det är inte frågan om mängden. Det är inte frågan om kvantitet. Det är frågan om kvalitet. Det är det som Allah subhanahu wa ta'ala vill av oss. Vad är det för kvalitet som vi ska producera? Det är det som är tanken. Allah subhanahu wa ta'ala uppenbarade Koranen och sa till oss: läs. Första versen var iqra, läs. Och vi läser inte, vi har inte tid att läsa. Vi har inte tid att titta i Koranen. Vi har inte tid att reflektera. Vi vet inte ens hur många sidor det finns i Koranen. Hur många ord, hur många bokstäver, hur många sura. Vad är det de handlar om? Vi har inte tid, men vi har möjlighet att lära oss svenska språket. Vi har kommit hit till Sverige för 3 år sedan, mashallah. Och nu jobbar jag på i länsstyrelsen eller i kommunen. Jag jobbar på Försäkringskassan, jag jobbar i Arbetsförmedlingen. Jag kan svenska, på 3 år klarade jag mig. Men på 30 år har inte jag kunnat memorisera en sida av Koranen. Vad ska du säga till Allah subhanahu wa ta'ala? Det är det som är tanken. Allah subhanahu wa ta'ala uppenbara till oss en bok, en Koran, för att vi ska följa den, implementera den. Det är därför vi har gått igenom sura 49, sura Hujurat.
dem inne med rummen. När araberna och beduinerna kom till profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam och skrek från avstånd. Allah subhanahu wa ta'ala skällde ut dem och satte dem på plats. Du ska ha gräns mellan dig och Allah subhanahu wa ta'ala. Du ska ha gräns mellan dig och sändebudet sallallahu alaihi wasallam. Det är det som var tanken. Det är det som Allah subhanahu wa ta'ala vill. Och sen Allah subhanahu wa ta'ala resten av hela den suran. Ja ayyuha alladhina amanu. Och ni som är troende gång efter gång efter gång. Det ska ni göra, det ska ni inte göra. Gör detta, låt bli detta. Och vi har kommit till sista sidan. Där Allah subhanahu wa ta'ala säger till oss att vi ska inte baktala varandra. Vi ska inte baktala varandra. Vi ska inte spionera på varandra. Sista sidan av den sura, sidan till höger, högst upp, börjar Allah subhanahu wa ta'ala och han säger ayyuha alladhina amanu, och ni som är troende. Baktala inte varandra. Spionera inte på varandra. Tänk inte dåligt om varandra. Yani subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala förbjuder oss från saker som vi gör dagligen. Vi sitter med någon, vi sitter med Nisse och säger till Nisse, åh, har Kalle nämnt mig någonting? Har han sagt någonting om mig? Har han berättat vad jag gjorde igår? Så har han någonting om min son? Är det någonting han har sagt om min dotter? Så han var min fru gjorde? Så han var min kusin har varit på? Så han var min mamma har varit? Och så vidare. Man är upptagen vad andra har sagt om dig. Brorsan, om du är en god människa, vad fruktar du? Om du är en bra människa, varför ska du bry dig vad andra säger om dig? Det är tillräckligt nog att Allah subhanahu wa ta'ala som är allvetande, Allah subhanahu wa ta'ala som ser allt, al-basir, den som ser allt, han ser, al-sami', den som hör allt, han vet vad du är för hem. Låt dem snacka. Om inte de är avvisar på dig, de snackar inte om dig. Om inte de vill vara bättre än dig, så hade de inte snackat om dig. Om du har varit en nivå eller två lägre än dem, de hade inte brytt sig om dig. Så att de bryr sig om dig, det är positivt. Fortsätt, gå vidare i ditt liv, subhanallah. Du har lämnat ditt hemland, du har lämnat all din förmögenhet för att komma till Sverige för att bygga ett liv. Subhanallah, möjligheterna som vi har i Sverige, wallahi, möjligheterna. Jag har kommit från ett land där inte jag fick lov att gå i skolan på grund av ekonomi. Min far hade pengar, men jag är palestinier. Som palestinier i Libanon fick inte jag lov ens att gå i skolan. Här har vi möjlighet att plugga, studera, gå vidare. Hoppas att inte libaneserna bara hoppar på mitt huvud. Det är så, jag har bevis på det. Nej, du får inte lov att vara i den skolan för att du är palestinier. Och vi snackar om rasism i Sverige. Och vi implementerar rasism själva. Allah subhanahu wa ta'ala lägger reglerna för oss. Allah subhanahu wa ta'ala lägger reglerna. Vi har kommit till ett land. Plugga till vad du vill. Gå vidare och plugga. Allah subhanahu wa ta'ala är mitt vittne. När jag gick på Lunds universitet och läste där, det var en 81-årig gammal dam som var med mig och läste islamologi. Hon var 81 år. Hon läser den för skojs skull. Det finns inget hinder att komma i skolan. Vi har möjlighet, men vi vill inte. Vi har inte tid. Vi har inte tid. Den här religionen som vi har, den är underbar. Men det finns inga män. Och jag menar män. Och män betyder inte att du är en man med det manliga könsorganet. Nej, en man, en kvinna kan vara en man i beteendet, i egenskap, hur hon agerar. Så vi behöver män för den här religionen. Men tyvärr, vi saknar den. Jag är inte ens en av män, så att inte ni bara tror att jag snackar om er. Vi är som muslimer idag, vi är inte män. För att ta hand om den religionen, gå vidare med den religionen. Och sprida den religionen. Och prata gott om den religionen. Men vi har bara tid med oss själva. Wallahi, vi har inte ens tid med våra barn. Vi ser inte dem. Vi omgås inte med dem. Varför? För att vi är upptagna med baktal. Snack. Onödigt snack. Jag är bättre än honom. Brorsan, jag är från Palestin. Jag tillhör Jerusalem. Första moskén som har byggdes. Att profeten vände sig mot Palestina. Jag är bättre än alla andra. Eller jag är från Saudi, vi har Mekka och Medina. Eller jag är från Irak, vi har massor med olja. Subhanallah. Och så vidare och så vidare. Vi är bättre än dem. Det är alltid så. Vi är bättre än dem. Det är alltid så, den här mentalitet. Det måste vi glömma och lägga bakom oss. Det finns bara två saker. Antingen muslim eller mu'min. Det finns inget annat. Allah subhanahu wa ta'ala säger... Och snacka dåligt om beduinerna där de säger att vi är troende.
beduinerna, som de som är i början av sura, kom till profeten och skrek. Vad säger Allah subhanahu wa ta'ala om dem? De säger att vi är troende. Qala til a'rabu amanna. Vi är troende. Allah säger, ni är inte troende. Varför? Tro, iman, den har inte kommit in i hjärtat. Du har bara accepterat islam som islam. Wallah, det är bra att vara muslim. Majoriteten är muslimer och kallas jag är muslim. Men vad gör du för islam? Ingenting. Vilken dawa gör du för islam? Och jag menar inte ut i dawa, gå och knacka på dörrar och säga till folk, kom och be, kom till moskén, kom och var med oss. Nej, dawa är ditt beteende, som vi har snackat om. Vår dawa här utanför moskén. När vi lämnar moskén, i vilka grupper vi stannar utanför, hindrar vi vägen eller inte? Det är dawa. Vi gör inte dawa. Så vi har inte, vi har svag iman, säg vad du vill. Vi, och jag är en av vi har svag iman. Men den iman är stark, subhanallah. När man är lojal för sin religion, när man verkligen vill kämpa för den här religionen och göra något för Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala kommer hjälpa dig. När du slutar baktala, när du slutar att spionera, när du slutar ha dåliga tankar. Allah subhanahu wa ta'ala säger dem i de första tre raderna i den sura, sista sidan högst upp. Han hindrar oss, han säger gör inte detta, men det är det som vi gör. Det är det som vi gör. Så att mina syskon, det är dags att gå tillbaka. Den här sura är underbar. Wallahi, den här sura är verkligen underbar. Om vi kan ta den på allvar. Sura Hujurat, sura 49. Den börjar på sida 515 i den arabiska versionen av Koranen. På den svenska vet jag inte vilken sida. Läs den. Praktisera den. Reflektera över den. Följ den. Memorisera den. Sätt den i praktiken. Se vad Allah subhanahu wa ta'ala vill av dig. Varför lyckades sahaba och inte vi? För att de implementerade, men inte vi. Så mina dyrbara syskon, Allah vill vårt bästa, men vi vill inte vårt eget bästa. Vi tror att vårt eget bästa ligger i hur mycket pengar jag kommer ha på kontot, hur många bilar jag kommer ha utanför, hur många barn jag kommer ha. Visst, allt detta, det är zina, det är dekoration. Det är dekoration, inget annat. Al-malu wal-banuna zinatul hayati dunya. Sura Kahf. Allah subhanahu wa ta'ala säger, pengar och barn, det är en dekoration av denna dunia. Malik ibn Dinar, det kom en man, kolla nu här, en underbar, ädel man efter sahaba. Malik ibn Dinar, han hade ingenting i sitt hem. Vet ni vad ingenting är? Ingenting är ingenting. Yani på enkel svenska, ingenting i sitt hem. Så kom det en tjuv in till hans hem, till hans rum. Så kommer en tjuv. Och tjuven tittade. Han hittade ingenting att sno. Så Malik ibn Dinar i hörnet, han sa till honom, har du hittat något att sno från denna dunia? Han sa nej. Han sa, vill du ha någonting för din äkhira? Han sa ja, varför inte? Han sa, gå in och gör wudu och gå ut och be två rakat. Han bad två rakat och Malik ibn Dinar tog med honom till moskén. Så alla började undra, vem är han? Han sa, lyssna nu vad han sa. Han kom för att sno vår dunia, så vi snodde honom till äkhira. Det är så vi ska tänka. Det är så vi ska tänka, mina dyrbara syskon. Och inshallah, med Allah subhanahu wa ta'alas vilja och tillåtelse, så vill vi sno oss själva till äkhira, till det nästkommande hos Allah subhanahu wa ta'ala. اللهم اهدنا فيمن هديت اللهم اهدنا فيمن هديت اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت اللهم عافنا فيمن عافيت اللهم عافنا فيمن عافيت اللهم اهدنا فيمن هديت وبارك لنا فيما اعطيت اللهم بارك لنا في اطفالنا اللهم بارك لنا في نسائنا اللهم بارك لنا في اوقاتنا اللهم بارك لنا في اعمالنا اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم انا نسالك باسمائك الحسنى وصفاتك العلى ان تهدينا لما تحب وترضى اللهم اهدنا لما تحبه وترضاه اللهم اهدنا لما تحبه وترضاه اللهم انا نسالك الخير كله اللهم انا نسالك الخير كله اللهم انا نسالك الخير كله اللهم انا نسالك ان تكون عونا لاخواننا في كل مكان اللهم كن عونا للمستضعفين اللهم كن عونا للمستضعفين اللهم كن عونا للمستضعفين اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد وأقم الصلاة.